Kära vänner, varmt och hjärtligt välkomna till gudstjänst för första gången 2024 i Betlehemskyrkan. Välkommen du som är här och du som följer oss någon annanstans nu eller sen. Men det är härligt att få mötas och sjunga lovsången och mötas i Jesu namn och lite så där på trots mot tiderna så prisar vi och lovsjunger och förkunnar nåden och öppenheten och kärleken från Gud. Varmt välkomna. Detta är den första söndagen efter 13-dagen. Temat är Jesu dop. Och idag så har vi förmånen att ha gäster med en djup förankring i Kongo. Karl och Anne Sundberg, välkomna fram så ska ni få berätta lite om vilka ni är och vad ni håller på med. Så. Ja, Karl Sundberg heter jag. Jag är skåning. Jag och min fru kommer båda från metropolen Bjuv. Men från varsin sida av järnvägen, så vi träffades inte innan vi var sådär i 20-årsåldern. Nog om det. Vi bor i Skummeslövstrand, så långt söderut man kan bo i Halland utan att bo i Skåne. Så det känns inte som vi är svikare. Jag är doktor i missionsvetenskap, men med fokus på kontextuell teologi. Och därmed, nej inte därmed, utan därför att jag är det, så arbetar jag som lektor på protestantiska universitetet i Brazzaville. Vid teologiska fakulteten, och där undervisar jag i kontextuell teologi och i afrikansk teologi. Och då kan man naturligtvis fråga sig varför en svensk ska undervisa i afrikansk teologi. Mm-hmm. Men det har blivit så. Vid sidan av mig finns det enormt många duktiga afrikanska teologer där huvudparten är katoliker och jag är ju protestant. I ditt ämne? I mitt alltså. Ämne, ja. Ja, det om det. Ann Sundberg från andra sidan järnvägen i Bjuv. alltså det finns två saker jag skulle vilja säga. Det ena handlar om detta ställe vi kom ifrån. Bjuv, en liten plats i den nordvästskånska myllan som inte var så särskilt berörd av väckelse och sånt förr i världen. Men där mission var ett viktigt ämne. Så varje annandag jul klädde alla upp sig i sina häradsdräkter. Eller om man kom från Finland hade man en finsk dräkt på sig och så vidare. Eller kom man någon annanstans ifrån så hade man den dräkten. Och så hade vi alltid en missionär. Det påverkade mig som barn. Och jag tror att det är väldigt viktigt idag också. Vi pratar mycket om vårt liv här i Sverige. Men så ser vi nästan som att gränser stängs. Och även om vi påverkas av det negativa som händer i Ukraina och Mellanöstern. Men så är det som att vi stänger omkring oss. Ja. Och du ska säga sen om en intressant bok sen ni ska läsa. Och så tänker jag då att det för mig, det öppnade världen med missionärerna. Det öppnade världen för mig. Det var något betydelsefullt man kunde göra. Och man kunde förstå ett annat språk och lära sig ett annat språk och förstå människor långt borta. Ibland glömmer vi bort det när vi är så, alltså, i den här internetvärlden, vi kommunicerar på engelska och franska och tyska och allt vad det nu är. Men att se människorna, att vara närvarande i livet, det har blivit viktigt för mig. Och därför skulle jag vilja utmana alla ungdomar. Jag ser att jag känner igen några här, någon som har varit med på APG 29 och lite sånt. Och det är ju spännande att få pröva och möta människor från en annan kultur. Och sen hälsning från Kongo. I Kongo har man ett uttryck, och ni har säkert hört det här och Eddo kanske kommer att prata om det. Det heter Sala Sambila. Och det är väldigt
djupt rotat i den protestantiska kyrkan. Arbeta och bed. Och någonstans så ligger det något så fantastiskt i det som jag också är uppvuxen med. Att det handlar om att vilja förändra världen, arbeta, göra det man kan på den plats man är. Eller om man nu är någon annanstans som också blir ens plats visserligen. Men, och så be. Tillsammans de två. Inte bara det ena och inte bara det andra. Utan tillsammans de två. Och det är min hälsning. I varje nästan gudstjänst så ropar man Sala och så svarar församlingen Sambila. Och sen så säger pastorn eller den ledande Sambila och då svarar församlingen Sala. Och nu vill jag testa om ni kan det. Är ni med? Och då, då handlar det om att teja. Alltså ja, vi får se om de klarar det. Ja, vi får se. Från Sala. Sambila. Sambila. Sala. Sala. Sambila. Sambila. Sala. Ja, nästan bra. Nästan bra. Ni kan träna. Vi kan ta det en gång till på kyrkaffet. Tack så mycket. Vi får också lyssna till Karl som predikar så småningom i gudstjänsten och så. Men nu ber vi. Kära gode Gud. Tack att vi får samlas igen. Att vi får mötas kring det som är vårt centrum. Tack att du är med oss. Att vi får tro att du på alla olika sätt som det går är med och påverkar, hjälper och stöttar oss som vill vara en röst för detta att alla människor är lika värda, att alla människor behövs och att du ser till hela vår värld. Nu ber vi för vår gudstjänst, alla som medverkar, alla som är här och alla som följer oss någon annanstans. Välsigna oss alla. Amen. Ja, det var första. Jag sa det att jag kommer glömma några saker. Det var första. Vi ska ju be vår överlåtelsebön. Vi kommer till dig med all världens brustenhet och oss själva som en del av den. Omslut oss med din nåd. Som Jesu Kristi tjänare säger jag, Guds nåd omsluter dig. Du är förlåten, förlåt andra liksom dig själv. Du är försonad, låt försona dig med andra. I Jesu namn. Amen. Och nu ska ni få vara med och sjunga de här orden också. Ni kan väl hänga på de svenska verserna här som kommer, vers 3 och 4. Det kommer upp på väggen, tror jag, lite text. Och annars kan ni bara klämma i med Sala Sambila när de kommer. Jag tror kanske att Eddo är den här i rummet som kan den här sången bäst. Du är vår kära församlingsmedlem och du kommer ju från provinsen Grimmered alldeles nyligen till oss här på morgonen. Vi är så glada att du är här och gästar oss och du känner ju också... Ja visst, det är Tata Sala, Tata och Mamma Sala Sambila, som jag alltid kallar dem. Mamma, pappa, Sala Sambila. Moribundo ya fumeto Yesu, botu sala yesa mila, tunavanga luzolo wanzami, no sala yesa mila, sala. Kyrka, går det hand i hand med vår bön.
till att arbeta och att be. Han har visat den väg vi ska vandra i arbete och i bön. Det är Salla, Salla, Sambila, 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 Salla, Sambila. Han har visat den väg vi ska vandra i arbete och i bön. Vi kan visa vår tro inför andra genom arbete, genom bön. Han har sänt oss att tjäna varandra genom arbete, genom bön. Ska strax vara med om en spännande grej när vi ska sjunga kollektsången. Det är folk som vandrar i mörkret. Det kommer nämligen att ske med orgel och trummor. Och det ser vi verkligen fram emot. Men som alltid samlar vi in en kollekt till församlingen. Och det gör vi företrädesvis via Swish. Men du kan också lämna pengar till värdarna vid utgången. Det finns också möjlighet till och med idag att delta i Ekumeniakyrkans 13-dagsinsamling till vårt internationella arbete. Och nu har jag ingen agenda, men förhoppningsvis finns det en liten QR-kod och ett nummer även till utlandsarbetet. Ja. Vi är ju så rikt försedda här i Betlehemskyrkan på alla sätt. Och Edo och Bomba, du har redan blivit lite presenterad av Ulli. Men du får vara här också som en representant för Åsa huset. Där du jobbar med musik på olika sätt med ungdomar och så. Och detta är ju helt fantastiskt att vi, mitt i den tid som är igen då, va, så har vi arbete som är på full fart uppe i Lövgärdet. Med Åsa huset, med scouter och med musik och med många olika verksamheter som händer där. Och så har vi arbete i Hammarkullen via vår samarbetskyrka, Mariakyrkan. Där det är likadant. Vi är på plats där människor verkligen behöver en kristen närvaro. Det gör man i Vasastan också, kan jag ju säga. Men på ett kanske ännu tydligare sätt. Så när vi nu ger vår gåva, då är vi med och stöder Rosa huset, Mariakyrkan, verksamheterna här. Men vi är också med och stödjer Betlehemskyrkans egna internationella arbete i de projekt som vi finns del i Indien, i Kongo, i Donaudeltat i Rumänien och Siraskolorna i Mellanöstern. För det ingår i vår budget. Så att tack för en frimodig och god gåva. Vi kommer att behöva det även 2024. Nu sjunger vi. Thank you.
Jag får be om ursäkt, jag stod för en grov underdrift. Det var ju även Thomas Darelid vid flygeln. Och sen var det trummor, det såg nog inte alla, men både Ulrika Henkelman och Sofia Myrén bidrog också med slagverk. Och så Gustav Olsson vid orgeln. Där har vi hela vårt husband för idag. Det är helt underbart. Tack ska ni ha. När vi nu har lite internationellt fokus idag och särskilt fokus på de båda Kongo, så är det också väldigt roligt att berätta för er att syföreningen går in i ytterligare ett verksamhetsår. Och detta är faktiskt så att den startade allra första gången och sen hållit på i någon form sedan 1856. Wow! Ja. Och fortfarande träffas vi varannan tisdag till glädje, samtal och arbete. Apropå bed och arbeta. Ja. Och det som utförs då, det är alltså att det framställs förbandsmaterial. Och det rullas och rullas och rullas. Och detta skickas iväg via biståndsorganisationen Human Bridge. Och det kommer fram. Och det är märkvärdigt mycket. Och vill ni veta lite mer om hur det ser ut där i Holsbybrunn utanför Vetlanda, så kan ni prata med Anders och Ulla-Britt Levin, som är förtjänstfulla leverantörer av det vi framställer. Och vill du stötta det här arbetet så är det också så att för att skicka en banankartong så kostar det 220 kronor. Och det kan du skicka. Du kan alltså vara med och skicka en eller flera banankartonger. Det finns några ex av ett förnämligt informationsmaterial ute på vårt runda informationsbord där ute. Och annars, prata med Ulla-Britt så kan hon nog hjälpa er rätt på det. Men vi är oerhört tacksamma för det stödet.
Och det behövs, och visst är det märkligt i vår oerhört avancerade värld. Och jag tror, jag tyckte jag såg att Ann nickade entusiastiskt, va? Dessvärre så behövs det alltså babypaket, det behövs förbandsmaterial, ja det behövs allt. Sjukhussängar, you name it. Ja. Så tack på förhand för att du också vill vara med och stötta detta. Och bed för arbetet med vår syförening och alla de alla de hundratals sådana här sammanhang som faktiskt pågår vecka efter vecka här i vårt land. Och bed för Kongo. Tack. Glömska allt som vi inte hann. Snart kallar nya plikter som vi ska ta oss an. Men nu råder friden och natten den är lång. Ja nu vilar tiden, den dröjer med sin gång. Och evigheten når oss i en sång. Var sekund likt barnens små skratt, så underfundligt att det får vara så. När hopplöshet härskar i ditt hus, så tänds i ditt hjärta ny. Den gammaltestamentliga texten för idag, den är hämtad ifrån Jesaja, det 42 kapitlet och verserna 1-7. Och det
känns gott att få läsa den med tanke på hur världen ser ut och på det trotsiga hopp som Per talade om att vi ändå får lov att ha och uttrycka när vi samlas idag. Det handlar om Herrens tjänare. Detta är min tjänare som jag ger kraft. Min utvalde som jag har kär. Jag låter min ande komma över honom. Han ska föra ut rätten till folken. Han ropar inte. Han höjer inte rösten. Hans stämma hörs inte på gatorna. Det knäckta strået bryter han inte av. Den tynande lågan släcker han inte. Trofast ska han föra ut rätten. Han ska inte tyna bort eller knäckas innan han fört rätten till seger på jorden. Fjärran länder väntar på hans undervisning. Så säger Gud, Herren, han som har skapat himlen och spänt upp den, brett ut jorden med allt vad den alstrar, han som gett liv åt människorna där, livsande åt dem som vandrar på jorden. Jag, Herren, har i min trohet kallat dig. Jag tar dig vid handen och skyddar dig. Genom dig ingår jag ett förbund med mitt folk, till ett ljus för de andra folken. Du ska öppna de blindas ögon och befria de fångna ur fängelset, ur fängelsehålan, de som sitter i mörkret. Amen. Vi ber. Tack Herre att du talar till oss genom ditt ord. Tack för att du vill visa genom det du säger, genom det vi delar, att du är nära. Amen. Jag nämnde att jag är lektor i kontextuell teologi. Till mina studenter, och jag har många studenter i Kongo, fler än jag kanske har haft i Lund. I Lund var man 5 och 7 och så på de kurser som jag hade efter baskursen och inne i det differentierade studiet. Men i Brazzaville, där är de många. Inte minst de som finns i licensklasserna, alltså grundutbildningens sista år. Kontext. Kontext, det är sammanhang, situation, kulturell, ekonomisk, politisk och så vidare. Och min huvudtes den är, den teologi finns inte som inte är kontextuell. All teologi formuleras och skrivs i ett visst sammanhang av människor som påverkas av sin situation på många olika sätt. Så när Ann och jag reser runt i mest Kongo Brazzaville och så kommer vi till en församling i Sanaga, 40 mil ifrån huvudstaden. Och det första distriktsförståndaren säger när han kommer ut är: professor, tout teologi är kontextuell. Bra, säger jag. Du hade klarat tentan idag också. Dagens kontext. Det sker vid Jordanfloden. Nära jordens lägsta punkt. Jordandalen är del av en väldig förkastningsspricka som börjar vid Genesaret, fortsätter ner genom Döda havet och Röda havet och Etiopien och ner genom Afrika och når ända till Mosambik. Den lägsta punkten på den förkastningssprickan ligger vid Döda havet, ungefär 430 meter under havsytans nivå, enligt uppgift i Wikipedia från 2016. Mina vänner, det ligger kanske någonting väldigt viktigt i det här. Jesus börjar nerifrån. Han börjar på jordens lägsta punkt. Ingen människa kan ha sjunkit så djupt att inte Jesus rent fysiskt har funnits lägre eller nedanför henne. Och i den situationen så stämmer hela treenigheten möte.
Matteus berättar om vad som hände vid floden Jordan. Man hör faderns röst. Man ser sonen som stiger ner i vattnet. Man ser hur anden sänker sig ner över Jesus i en duvas skepnad. Jesu dop är en sanslöst viktig händelse som hjälper oss förstå vem Jesus är och vilka vi är i honom. Så här står det i Matteus 3 kapitel, verserna 13-17. Sedan kom Jesus från Galileen till Johannes vid Jordan för att döpas av honom. Men Johannes ville hindra honom och sa: det är jag som behöver döpas av dig, och nu kommer du till mig. Jesus svarade: låt det ske. Det är så vi ska uppfylla allt som hör till rättfärdigheten. Och då lät han det ske. När Jesus hade blivit döpt steg han genast upp ur vattnet. Himlen öppnade sig och han såg Guds ande komma ner som en duva och sänka sig över honom. Och en röst från himlen sa: detta är min älskade son. Han är min utvalde. Det är jag som behöver döpas av dig, sa Johannes. Och nu kommer du till mig. De första 30 åren levde Guds son som människa bland människor. Hebreerbrevets författare skriver: han blir i allt lik sina bröder. Inga under, inga kraftfyllda predikningar. Det är tyst om honom. Efter dopet däremot händer många märkliga saker. Sjuka blir helade, ledsna blir tröstade. Människor reser sig upp, får nytt liv och ny glädje. Och innebörden i Jesu dop är, förstår vi, att han invigs till sin frälsargärning. I Lukas evangelium så står det: medan han bad efter dopet, hände något märkligt. En röst från himlen sa: du är min älskade son, du är min utvalde. Det som rösten säger hittade den inte på just då och där, utan det är ett citat från Gamla testamentet. I Psaltaren 2:7 så står det: du är min son, vilket Gud säger till Israels konung, den himmelske fadern, som nu säger detta om Jesus. Jesus är kungen som upprättar Guds rikes närvaro på jorden. Men också i Jesaja 42 kan man läsa: se min tjänare som jag uppehåller, min utvalde i vilken min själ har sin glädje. Jag har låtit min ande komma över honom. Han ska utbreda rätten bland hedna folken. Jag försöker fundera lite grann på hur Johannes ser det här. Där han står i Jordan. Och så ser han det här som kommer ner så som något som liknar en fågel. Men som är en himmelsk varelse, som inte är en jordisk fågel, som en duva sänker sig anden. Det står inte att anden är en duva som sänker sig, utan som en duva sänker sig anden över Jesus. Johannes förstår. Gud har ju tidigare sagt åt honom att han ska få döpa en man, och efter att han döpt honom skall han få se den helige ande komma ned över denne. Han skall vara Messias, den de väntat på. Gud sa till honom enligt Johannes 1:29: den som du ser anden komma ner och bli kvar över, han är den som döper i den helige ande. Så i och genom det här dopet så ser vi att Johannes har fått en helt ny erfarenhet. Han har sett Jesus som är konungen, med referenser i Psaltaren, som är frälsaren, med referenser i Jesaja, och som är döparen, nämligen i heligande. Och om honom kan Johannes dagen efter säga: se Guds lamm som tar bort världens synder. Himlen pekar ut honom för oss. Och han utrustas med ande, fylls av kraft. Himmelska krafter är med där Jesus går fram. Därför att Jesus inte bara utrustats med ande, utan som del i treenigheten naturligtvis också är ande. Med andens kraft inom sig så återvänder Jesus till Galileen, berättar Lukas. Han kommer till Nazaret.
och besöker på sabbaten synagogan, och där ger man honom profeten Jesajas bok. När han öppnar den så finner han ett ställe, eller det ställe där det står skrivet: Herrens ande är över mig, ty han har smort mig till att frambära ett glädjebud till de fattiga. Han har sänt mig att förkunna befrielse för de fångna och syn för de blinda, att ge de förtryckta frihet och förkunna året som Herren har valt. Och in i det arbetet så går Jesus som bärare av den helige ande. Han är lika beroende av andens kraft som vi är. Innan dopet gjorde han inte mycket. Efter dopet så är han den som etablerar Guds rike på jorden, Guds närvaro på jorden. Och han handlar utifrån den, ska vi säga, erfarenheten, men i den kompetensen som han då har. Han är Guds rike synliggjort på jorden mitt bland människorna. Gamla testamentet så utrustades människor också med Guds ande, men det är skillnad mellan dem och Jesus. Anden är synlig, är närvarande och finns, ja, inkarnerad kan vi väl säga, i Jesus Kristus. Och det här gör, när Jesus då blir döpt, han är ju redan bärare av detta. Jag har skrivit någonstans att Johannes har en förmåga, nämligen att se rakt igenom människor. Han kan se vilka det är som behöver det här reningsdopet som han erbjuder. Men när han ser Jesus så ser han bara renhet. Du behöver inte bli döpt av mig. Nej, nej, säger Jesus. Och stiger ner i det här djupet 400 meter under havsytan. Låt det ske för att all rättfärdighet ska ske. När vi döps i det kristna dopet, som har en helt annan dignitet än Johannesdopet, så döps vi in i Kristus. Paulus skriver i Romarbrevet: vet ni då inte att alla vi som har döpts in i Kristus Jesus också har blivit döpta in i hans död? Genom dopet har vi alltså dött och blivit begravda med honom för att också vi ska leva i ett nytt liv, så som Kristus uppväcktes från de döda genom Faderns härlighet. Ty vi har blivit ett med honom genom att dö som han. Nej, ty har vi blivit ett med honom genom att dö som han, skall vi också bli förenade med honom genom att uppstå som han. I dopet har också vi, så att säga, flyttats in i Jesus Kristus. Allt det han har och är blir vårt i dopet. Det Gud säger till Jesus i dopet säger Gud till var och en som döps. Och det har jag tänkt på många gånger sedan jag läste de här texterna första gången. Det borde man också säga till varje människa som blir döpt. Du är min son, du är min dotter, säger Herren, den älskade. I dig har jag min glädje. Bibelordet lyder: denna är min son, denna är min dotter, den älskade. I henne eller honom har jag min glädje. Så Per, när vi fortsättningsvis döper så får vi säga den hälsningen från Herren: i dig har Herren sin glädje. Försök höra de orden till dig, du som är döpt. Du är Guds älskade barn, Guds älskade dotter eller son. I dig har jag min glädje. Det kan betyda mycket för vår självbild som kristna. I Kolosserbrevet 3 så talar Jesus om att leva i sitt dop. I vers 4-11, det är väl Paulus som talar, så säger Paulus att vi ska klä av oss smutskläderna och sen klä oss i Jesuskläderna som vi fick i dopet. Inte för att bli Guds utvalda i det att vi klär oss, utan därför att vi redan är Guds utvalda innan vi klär oss i de kläder som tillhör dopet. Klä er så som det anstår ett kungabarn. Paulus skriver: som Guds utvalda, heliga och älskade, ska ni alltså klä er i innerlig medkänsla och vänlighet, ödmjukhet, mildhet och tålamod.
Ha fördrag med varandra och var överseende om ni har något att förebrå någon. Liksom Herren förlåtit er skall också ni förlåta. Så om vi har blivit dessa, om vi är genom dopet dessa Guds älskade utvalda som han ser på med stor kärlek, ska vi då inte varje dag klä oss i dessa kläder som tillhör denna vår status som kungabarn som vi ju faktiskt är? Vi har fått uppdraget, vi också, att sända godhetens vibrationer från Jesus till dem vi möter, oavsett var i världen vi eller de finns. Som döpta så kallas också du och jag att frambära ett glädjebud för de fattiga, att förkunna befrielse för de fångna och syn för de blinda. Det är vår uppgift att kämpa för de förtrycktas frihet. En kamp som pågår varje dag och på många olika sätt. Och en kamp som också du är kallad till, som kan utföras i ditt vardagsliv där du går eller står, eller genom din församling där den verkar, i Lövgärdet eller Rosa huset, eller kanske i Brassaville. Jag frågade Ann precis innan jag steg upp i predikstolen. Jag vet ju att Betlehemskyrkans församling stöder platåförsamlingen i Brassaville. Och där har det länge, under flera år, stått en stor fin kyrklocka från teologiska seminariet på marken. Och Ann och jag har sagt till församlingsledningen, när ska ni bygga klocktornet? Och nu, mina vänner, det är byggt. Och klockan hänger högt, högt uppe. Och när den hörs så är det så att en bekant som jag träffade, jag var under några år pastor på de engelskspråkiga gudstjänsterna som platåförsamlingen hade. Och där fanns det en granne som var, ska vi säga, butikschef på en stor matbutik nere i stan. Och han sa till mig en gång när han och jag var handlade, kan du inte säga till dem att de måste inte ringa klockan 6 på morgonen på söndag? Då har jag sovmorgon. Boom! Alltså, ni kan tänka hur den klockan låter. Hur som helst, han har bilder. Så om ni vill se bilder på klockan i klocktornet, så fråga henne vid kyrkkaffet. Vi är alltså kallade i tjänst. Och det är fantastiskt att se så här många, låt mig säga yngre. Igår var Ann och jag hade ett liknande gästspel eller besök i Smålands stenar. Och där var det 3 som under 40. Här är det fler. I Ekumeniakyrkan finns det flera olika program för internationella insatser. Vissa av oss är som Paulus, som utrustad med Guds ande tog orden om att gå till jordens yttersta gräns på allvar. Av anden uppmanades Paulus att gå till Makedonien och blev den första att ta steget över till Europa. Från 1800-talets slut var det många, många missionsförbundare och senare baptister och metodister och pingstvänner som reste till Kina, till Afrika, till Alaska, till bortre Asien, till Kirgizistan och Ostturkestan och allt det som vi kan läsa i den fantastiska lilla boken Ansgarius. Hur många här har något eller några exemplar av Ansgarius hemma? Sträck upp en hand. Ja, då delar ni genast mer av dessa exemplar till det yngre som inte har läst denna missionsförbundets missionskalender som började utges 1882. Där kan man läsa fantastiska livsöden, och nu lämnar jag mitt manuskript. Inte minst om Lovisa hette hon. Svenska missionsförbundets första missionär till Kongo, dåvarande belgiska Kongo eller Kongofristaten, hette Carl Johan Engvall. Men han har en lilla syster som heter Lovisa. Och jag måste tillstå och bekänna att jag har i huvudsak intresserat mig för Kongomissionen i mina missionshistoriska studier. Men nästa block kommer att handla om Kina. För Carl Johan Engvall har en lilla syster som heter Lovisa, som åkte till Kina. Och som så småningom förälskade sig i sin tolk. Och det skrevs om henne i någon tidning i Västergötland att det var förbjudet att vara kär i en, vad stod det, musulman.
eller muhammedan eller något sånt. Alltså det är såna fantastiska berättelser som ni kan läsa om i Ansgarius och som kan inspirera er yngre till att kanske bli idrottsvolontärer eller delta i lärjungaskolan Apostlagärningarna 29 för att sen bli missionsvolontärer. Och på tal om sådana så söker Ekumeniakyrkan just nu engelsk, fysik och mattelärare till Egypten, läkare och sjuksköterska också till Egypten för kortare missionsvolontärinsatser. Då tänker man människor som redan har en viss utlandserfarenhet, och jag kan tänka mig att i Egypten så ska man tala antingen engelska eller arabiska. Tänk på det. Du som studerar matte och fysik och kemi, även du kan arbeta i missionens tjänst. Det kanske är så att bland er som sitter här finns några som har den eftersökta erfarenheten och kunskapen och längtan att göra något litet mer. Eller som jag sa när Walter Persson för 42 år sedan frågade: varför vill du åka till Kongo? Och då sa jag: min pappa har under hela min uppväxt prenumererat på National Geographic. Och det finns fyra platser på jorden som jag har föresatt mig att jag ska besöka. Och det är Eldslandet, Terra del Fuego på Latinamerikas sydspets, där har jag inte varit. Och det är Påskön, och där har jag inte heller varit. Och det är Alaska, och där har jag inte heller varit. Och det är Kongofloden. Och får jag en chans att åka dit så åker jag. Och då sa Walter Persson: vad glad jag är att du inte sa att jag har sett det skrivet i eldskrift på väggen: Carl Sundberg, du ska åka till Kongo. Så vilken motivation man än har och vilken längtan man än har, så kan man som en god döpt kristen, och är man inte det får man se till att bli det, fyllas av samma kapacitet och egenskaper som Jesus Kristus har för att tjäna honom där han behöver folk till sin tjänst. Men man kan också stanna hemma. Man kan låta sig inspireras och dela med sig, offra och ta del i tjänsten, finansiera kampen så att säga på distans. Min vän, att bidra med vad man har är också tjänst i arbetet för Guds rikes utbredande, var det än sker. Amen. Vi ber. Visa oss nåd, Gud. Gör oss alla till bärare av glädjebudet om din son Jesus Kristus. Sänd oss att förkunna frihet för de fångna, helande för de sjuka och för att ge dem förtryckta frihet. Utrusta oss för tjänst. Amen. Thank you.
så får vi dröja en stund i bön och eftertanke och stillhet. Och jag tänder ett ljus för oss alla, men särskilt för dig som sitter någon annanstans nu, och kanske särskilt för dig som känner att du är ensam, ledsen och undrar hur livet ska bli det här året. Tänd gärna ett ljus där du är också. Så får vi lyssna till lite musik och så småningom sjunga med om vi vill. Men vi har också möjlighet att tända ljus här i ljusbäraren, vid Kristusbilden, men också vid ingången till kyrkan. Om du känner att det vore skönt, så kommer Henrik Wernvik att sitta borta vid Kristusbilden. Kan du få en välsignelse och en bön för någonting som du bär på just nu? Låt oss be. Thank you.
Kära gode Gud, du ser allt som far genom våra huvuden. När allt blir tyst omkring oss. När inga störande omkringliggande ljud eller intryck finns. Det där som får sjunka ner ända ner till botten i oss. Du ser hur det är där, Herre. Du är med där. Du som började nerifrån. Herre, du ser just nu alla som fryser. Alla här i Göteborg, över vårt land och runt om i vår värld. Tack för det arbete som vi genom räddningsmissionen, men också statsmissionen och många andra goda krafter uträttar för att människor inte ska behöva finnas ute eller i trappuppgångar, gå hungriga. Tack för all den verksamhet som vi får vara med och bedriva här i Betlehemskyrkan, på Vasagatan, Rosa huset och i Mariakyrkan. Tack för att vi kan få vara någon sorts hemvist och hjälp oss att vara öppna. Så öppna som vi bara förmår för att möta alla människor lika, Herre. Precis så fördomsfritt som du möter oss var och en. Tack att vi får finnas ute på universitet och högskola här i Göteborg och på krogen och även på anstalt och häkte. Och tack att du vandrar med ända in i de celler där människor är ensamma med sin ångest, sin skuld och skam. Så ber vi för de projekt som vi får vara med och stötta här i Betlehemskyrkan, i Kongo, i Rumänien, Sira skolorna i Betlehem och Jeriko, och arbetet för att stödja de olika projekten tillsammans med Hindustan Covenant Church i Indien. Tack att du ser till oss, Herre. Amen. Tack, Herre, för att du är här just nu. Tack för att vi också får veta att över hela jorden så samlas vi till gudstjänst timme efter timme. Det blir som en bönecirkel. Herre, tack för att du också är i Kongo, Brazzaville och Kongo Kinshasa just nu. Tack för att vi får vara syskon med kyrkorna där, med människorna där. Och vi får mötas i förbön. Herre, du ser vad kyrkorna i de båda Kongo jobbar med just nu. Vilka problem man står inför. Och i Kongo Brazzaville, som jag känner särskilt, Herre, så vet du vilka problemen i kyrkan är. Kyrkan växer. Men Herre, kom med din ande som du gjorde över Jesus i dopet. Så att det blir så som du vill. Den utmaningen som du själv ger oss. Att befria de fångna. Ge syn åt de blinda. Herre, allt det som kyrkan i Kongo Brazza vill jobba med. Som har med hälsa och sjukvård. Att bistå människorna. Det som har att göra med ungdomar. Som har att göra med att fungera i samhället där det inte finns något hopp om jobb. Här är allt det arbetet så behöver vi din hjälp. Och vi behöver vara enade tillsammans över jorden. Lär oss och låt oss förstå vad förbönen faktiskt kan innebära. Och ge oss kraft och mod att gå ut i vardagen där vi behövs. I Jesu namn. Amen. Så ber vi Herrens bön tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver.
och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Igår, och jag vet att många älskar den här psalmen som vi tillsammans ska sjunga nu, som handlar om stjärnan. Vi sjunger tillsammans.
om en alldeles liten stund så utbryter 2024 års första kyrkkaffe. Yes. Varmt välkommen att stanna kvar och vara med där. Och ikväll klockan 19 så är det konsert här med a cappella-gruppen Dice. Varmt välkommen också då. I veckan framåt så vill jag särskilt lyfta fram dels att det också är årets första lunchmusik. Och jag har kikat på programmet som ligger upptryckt, tror jag, nere vid värdarna. Ja. Sibelius, Chopin, Brahms med mera, Gustav Olsson. Varmt välkommen. Detta är alltså klockan 12 på torsdag den 11. Och på kvällen där, klockan 19, alltså på torsdag kväll, då är det dags för bokrelease här igen i Betlehemskyrkan. Vi har ju det ibland. Och nu är det så här att Sten Högberg kommer och presenterar sin bok Gästfrihetens gränser och hopp. Och Sten och jag kommer att samtala lite om den här. Jag förutsätter att du pratar mest, Sten. Och vi får också sång och musik av Ulrika Henkelman. Och kören. Wow. Torsdag klockan 19. Missa inte det. Och den här boken, den är gedigen, spännande, utmanande på alla olika sätt. Sten har reflekterat och stannat upp inför gästfriheten så som tema i alla de tre abrahamitiska religionerna egentligen. Alltså kristendom, judendom och islam. Och jag kan ju inte låta bli att känna att det är oerhört aktuellt i den tid som är. Och det är allt det som händer nere i Gaza och Israel, dessa hemska saker. Att faktiskt också lyfta fram gemensamma drag mellan dessa religioner. Och sen har du också fördjupat och förnyat läsningen av många bibelställen, både i gamla och nya testamentet, Sten, och ser fram emot en oerhört spännande kväll. Du som orkar och förmår, får du stå upp och ta emot Herrens välsignelse. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin fred och frid. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Varsågoda och sitt. Så får vi den gruppen som så ödmjukt kallar sig för musikerna får avsluta vår gudstjänst. Vi har ju två kompositörer med oss idag. Thomas Dörlid komponerade vals på 13-dagsafton och Edo Bob har komponerat den här på sludiet. Och jag, spontan som jag är, har hittat en trummis till här i vår församling. Underbart. Emil hänger på också. Kul. Någon som har tagit vårt skakägg. Oh,
ska känna att du har en vän som går med dig under vandringen. Kan jag få bli din reskamrat? Yeah. Jag vill.